Jo, vi möter Spanien i en avslutande omgång som är väldigt raffinerad på många olika sätt. Vad känner ni för det? Jag känner att det är kul att spela en match där det är verkligen allt att vinna. Man kan få allt från ja, 4 poäng med sig, 1 poäng med sig till att åka ut till ja, allt kan hända och det ställs på sin spets. Så det är, sådana matcher är häftiga. Vad är det som talar för Sverige i det här läget som du ser det? Att vi blir bättre och bättre, både från träningsturneringarna till de här matcherna. Vi har ju ganska konkreta saker att förbättra och det hoppas jag att vi kan titta på och ändra till imorgon. Det är ganska såklart vad vi behöver jobba på mot offensivt försvar och minimera de perioderna när det går dåligt. Men kanske hellre så, inte att vi har stora tapp, men hellre att det finns konkreta saker än att allt är lite blaha. Vi gör fantastiska halvlekar också där vi har väldigt mycket bra att ta med oss och bygga vidare på. Så det finns lite av varje. När det gäller ju spelet mot lite utgrupperade försvar som vi har haft enorma problem med här i både träningsmatcher och här, så säger alla spelare jag pratar med där, men vi vet exakt egentligen hur vi ska göra. Sitter det mentalt egentligen när det väl kommer svackorna då, så att, eftersom ni inte får till det så som ni vill få till? Det kan väl vara mentalt på det sättet att man tar med det ner i försvaret när man har gjort något dåligt framåt eller flera tekniska fel i rad, man vill revanschera sig. Men i själva anfallsspelet så tror jag mer att det handlar om att vi måste lära oss ännu bättre att hitta varandra. Vi har inte spelat så mycket tillsammans, så när de ändrar försvarsspel, inte bara till ett känt 5-1 eller 3-2-1 utan till 4-2, byter sidor, kanske släpper mittnina istället för yttnina, ändrar för varje anfall. Då kan man inte bestämma så mycket, utan då måste man utnyttja sina handbollskunskaper och framförallt tajmingen med varann. Göra sin gubbe lite halvt och sen får någon komma på växel och då måste den växeln sitta bra, annars så tar de bort den eller snor bollen. Och det är sådana saker som blir när man inte har spelat så mycket tillsammans, men genom att diskutera och titta mer på konkreta situationer, vilket vi nu har att titta på från båda de här matcherna, så hoppas jag att vi kan ändra det till imorgon. Tror du Spanien, spelar de relativt offensivt försvar ibland, men alltså, tror du Spanien kommer att göra ändringar efter att ha sett Sveriges matcher här på senare tid i sitt försvarsspel? För att såra oss? Det är väl möjligt att de har det också i bakfickan. Jag tror att de har ett försvarsspel som de är ganska trygga med från början, som de kommer börja med. Men vi mötte ju dem i en träningsturnering och de fick väldigt bra utdelning på deras försvarsspel då, så att det är väl nära att tro att de kommer börja så igen som de gjorde mot oss i Spanien för en dryg vecka sedan. Känner du att ni ändå har förbättrats efterhand trots de här svackorna, eller hur känner du? Ja, det tycker jag. Både från träningsturneringen och från första matchen. Första matchen spelar vi bollen i händerna på dem. Felstuts steg direkt, vilket innebär att de får bollen på 15 meter, kan kontra och göra mål direkt. Igår är det mer, ja, det är någon felaktig spärr, det är flera missade frilägen och ganska bra avslut. Och det är ju definitivt ett steg framåt mot att inte ens komma till avslut. Tyvärr spelar vi ju dåligt i försvaret samtidigt och därför blir raset så stort. Men själva sett i bara anfallsspelet så tycker jag att det var lite bättre än första matchen. Jag måste också få fråga dig, liksom alla andra. Vi såg en presskonferens alldeles nyss, väldigt ovanligt. Handbollen har en podiumpresskonferens. Lukas Nilsson är klar för Kiel. Vad tycker du om att han har gjort det valet? Det blir häftigt för honom. Det blir ett stort steg som jag tror att han kommer lära sig väldigt mycket på. Och kan han bara ta det steg för steg och inte rusa in i alla nyheter utan vara lugn och metodisk, så tror jag det kommer att vara ett jättebra val för honom. Har han vad som krävs? Han har potentialen, definitivt. Sen är frågan hur stora krav det kommer ställa på honom och hur fort det måste gå. Får han lugn och ro och lugnt och sansat få komma in i det, så tror jag det kan bli hur bra som helst. Men var det rätt klubb? Ingen aning, men det är ju en väldigt bra klubb och som sagt, får han den tiden som han ska ha på sig, så kommer det bli jättebra.